Hållbarhet och innovation har alltid varit en hjärtefråga. Jag är och alltid varit stolt att arbeta med dessa uppgifter i mitt dagliga arbete här på Tarkett. Jag är Mikael Pettersson, hållbarhetschef och produktionsteknisk chef här på Tarkett i Ronneby. I Ronnebyfabriken producerar vi idag golv- och väggprodukter. Jag har arbetat på Tarkett sedan 1988. Varje dag är det mitt jobb och intresse att föra samman återvinning med förbättringar inom produktion. Jag jobbar med förbättringar för processen för att kunna optimera återinsättningen av recyclingmaterial. Restart är Tarkett system för återtagning av recyclingmaterial utifrån. När insamlat från våra kunder transporteras detta materialet tillbaka till Ronneby. Detta material återvinns för att i slutändan bli nya golv. Detta är en cirkulär loop som gör att vi kan öka mängden insättning av recyclingmaterial in i våra produkter igen. Därför minimerar vi användningen av jungfruliga råvaror. I slutändan gör detta att vi minskar vårt koldioxidutsläpp. Min mission är att maximera insättningen av restartmaterial in i produktionen samtidigt som vi går mot grön energi samt sträva mot minimering av vatten och avfall. Mitt arbete kan påverka allt detta och det är därför jag älskar att jobba på Tarkett med stolthet.